paket gröna ärtor i frysen är toppen. Det går så fort att tillaga. Och när man har tröttnat på att bara koka gröna ärtor så kan man prova det här receptet med ärtor som man mosar till en konsistens man själv gillar, men kanske särskilt barnen gillar. Man tillsätter lite olivolja, citron, basilika och lite parmesanost eller crème fraîche. Man behöver ett paket frysta ärtor, två matskedar olivolja, lite salt, en matsked pressad citronsaft, hackad basilika eller persilja och rivet skal av cirka en halv citron, lite peppar och kanske då en deciliter riven parmesanost eller en matsked crème fraîche. Koka ärtorna enligt anvisningarna på paketet i lättsaltat vatten. Sila bort vattnet men spara några matskedar i en skål. Häll olivolja och citronsaft i kastrullen med ärtorna och mixa till en önskad konsistens. Späd med kokvatten om det behövs och smaksätt med rivet citronskal, lite basilika eller persilja och kanske då också parmesanost eller crème fraîche. Thank you.